Vi har ungefär 15 till 20 000 utskrifter på morgonen som måste gå väldigt snabbt. Med en kapacitet på 100 sidor per minut så får vi ut våra 5 000 utskrifter första timmen. Vi på Bonnver jobbar med tredjepartslogistik. Vi skeppar från vårt lager i Stockholm ut över kontinenterna och över hela världen. Vår orderingång ökar månad för månad och de senaste 2 åren så har vi ökat från 100 000 utskrifter till cirka 1,5 miljoner utskrifter. För att få ut våra paket till våra kunder så behöver vi antingen en plocklista eller en följesedel så att det står klart och tydligt vad det är vi ska skeppa och att kunden ser på sitt papper vad de har fått. Jag kommer ihåg en dag när vi skrev ut 5 000 utskrifter och de sista 1 000 blev så dålig utskrift på grund av att tonen höll på att ta slut. Och då fick jag nog. Då var det dags för att hitta en ny lösning. Istället för att ha 100 skrivare så har vi en enda på plats. Knappt någon service alls, lite underhåll en gång i månaden. Nu har vi tid för någonting annat. En enda påfyllning, 150 000 utskrifter, och då är vi safe i en månad. 1,5 miljon utskrifter blir förmodligen 3 nästa år. Nu har vi testat en Epson i 6 månader och nu ska vi ta nästa steg. 1, 2 eller 3. Vi får inte nog av den. Gamla bettan.